Jag måste göra det här själv. Bebe. Du vet att jag finns här. Bebe, kom. Bebe. Bebe, jag kan inte bära. Okej, så. Kom. Kom. Bebe. Varför kommer du inte? Bebe. Kom. Bebe. Bebe, vad gör du? Så. De har sig inte hårhuset. De måste hit. Okej, Bebe, det här kan vara livsfarligt. Men jag klarar det. Okej, Bebe, det här kommer göra ont. Okej, Bebe. Nu måste du ta denna medicin. Ta denna medicin och ät den. Bra, Bebe. Nu måste du ha lite varmkorv. Ta en varmkorv. Nej, du är inte död, Bebe. Jag tror på dig. Bebe, det här kan inte ha hänt. Bebe, nu blir jag ledsen. Det här failades. Nu måste jag ta dig till begravningen. Bebe. Nej, Bebe. Du kan inte göra så här mot din moder. Bebe, hoppa i. Jag har ett sista ord. Hälsa på mig varje dag. Okej, men kan du hoppa i min vagn? Du klarade dig inte. Så du måste in hit. Nej, det måste vi inte. Jag måste inte in hit. Hjälp mig. Hjälp mig. Jag du. Hjälp mig. Åh oh, nej. Bebe, vi är fan. Okej, bra. Bebe. Oj, bra. Okej. Det där var lite intens. Men nu måste vi till begravningen. Okej, Bebe. Kom och hälsa på mig varje dag. För nu dör jag. Eller hur ramlar ni? Her. Leis. Nej. Leis. Bebe. Her. Leis. Bebe. Gråt emoji. Jag kommer sakna dig, Bebe. Hej då. Bebe. Bebe. Jag tror jag måste säga hej då, hörni. Hej då, guys. Jag vet inte vad det är som händer med Bebe i bakgrunden. Men hej då allihopa innan Bebe mördar mig. Nej, Bebe mördar mig inte. Hej då allihopa, bye. Jag är allihopa.